Grunden med högtider är att det är religiösa ritualer och varje religion har en högtid som den särskiljs med. Dessa högtider ger en kännedom till vilken religion man tillhör och är annorlunda jämfört med andra religioners högtider. Det har nämnts en mängd med islamiska bevis som begränsar muslimernas högtider till två. Dessa kallas för Eid al-fitr och Eid al-Adha som upprepas varje år. Samt fredagar är en liten typ av högtid då den upprepas varje vecka. Profeten sa sallallahu alaihi wasallam, Varje folk har en högtid och dessa är våra högtider. Och alla andra högtider utöver Eid el fitr och Eid el adha som högtiden jul och nyår och liknande högtider då är detta endast för bokens folk eller andra religioners högtider och inte för muslimerna. Just därför är det totalt förbjudet för muslimen att fira dessa högtider eller att ge det någon slags typ av uppmärksamhet. Inte heller är det tillåtet för muslimen att gratulera de som firar dessa högtider genom att säga God Jul eller Gott Nytt År det som även inkluderas i att vara förbjudet för muslimer gällande dessa högtider är att delta genom att man köper presenter till de som firar. Eller att man deltar genom att prynta sitt hus och köpa det som är specifikt för deras högtider, såsom julgran, olika typer av ljus och liknande. Allt detta som nämns ovan är förbjudet av två olika anledningar. Första anledningen, för att det finns en liknelse med de otrognas högtid och en typ av godkännandet till det som de firar. Och vår kära profet Muhammed säger Man bi qavmin, for Att den som imiterar ett folk, då är han från dem. Och kom ihåg du som muslim. Detta som de firar kan antingen vara otro och som minst en synd i Islam. Religionen Islam har förbjudit oss att efterlikna de otrogna i det som är särskilt för dem. Andra orsaken till varför det är förbjudet? Jo, för att dessa högtider är en innovation, alltså något nytt infört i Allahs religion. Det är inget som Allah tycker om eller påbjudit. Just därför är det förbjudet för muslimen att fira dessa högtider. Den stora lärde Imam Ibn Qayyim säger, det är konsensus bland de lärda. Alltså, de är överens om att det är totalt förbjudet att gratulera någon under de icke-islamiska högtiderna, som är särskilda för de otrogna. Så som att gratulera dem och säga God Jul eller Gott Nytt År. Eller liknande fraser som tyder på att man gratulerar dem Och ännu en gång, kom ihåg att vara väldigt försiktig i att hamna i detta. Då Dessa fraser kan innehålla och betyda otro och som minst kan det vara en synd i Islam. Att vi inte gratulerar Att vi inte gratulerar dem inför dessa högtider betyder inte att vi har behandlat dem dåligt eller att vi har visat en dålig karaktär gentemot dem. Inte heller betyder det att vi överträder deras gränser. Nej. Detta gör vi inte på grund... Detta gör vi inte på grund att vi muslimer har våra egna högtider. Och vi muslimer särskiljer oss med vår tro och med våra högtider. Just därför är vi inte i behov av andras högtider.